Har du någonsin tänkt någonting som du, ja, du hann inte riktigt med och så sen tänkte du efteråt, men gud, vad var det där för tanke? Är jag helt knäpp, eller? Och så blir man orolig. Eller så skäms man. Kanske du till och med har väldigt mycket oro över dina inre rörelser, dina innersta tankar. Kanske funderar du på om det liksom betyder någonting. Kanske är du orolig att du skulle vara psykiskt sjuk på något sätt. Och om du är en av dem, eller om du någonsin har funderat i de banorna, kanske är lite intresserad eller nyfiken, ja, men då är den här videon till dig. Då är den här videon helt rätt för dig. Jag tänkte prata nu om tre stycken psykologiska strukturer, skulle man kunna säga, i vår personlighet. Och de här var det den österrikiske neurologen Sigmund Freud som, jag ska inte säga kom på, för det var många innan honom som hade varit inne på det här, men han definierade de här tre delarna utav människan. Den här inre dynamiken, skulle man kunna säga, det som rör sig inom oss och vilka krafter det är som finns där. Och det var andra, till exempel Platon, hade definierat den mänskliga naturen också på ett liknande sätt. Men Freud var unik på sin tid och lite kontroversiell genom hans sätt att se på människan som ett djur. Och att hela tiden peka på och sätta fingret på människans djuriska sida, eller vad man ska säga. Och Freud, han sa att vi har drifter inom oss, precis som vilka djur som helst. Vi har en sexualdrift och vi har en aggressionsdrift och vi har en livsdrift. Och de här liksom råa drifterna och behoven i liksom osensurerad form, det kategoriserar han in under ett begrepp som han kallar för id. Id. Eller detet. Och detet är alltså en del av våran mänskliga natur, eller, och en del av vår personlighet. Vi har alltså en del utav oss som är rätt så primitiv. Om man tittar på hjärnan till exempel, så kan man se att ju närmare liksom hjärnstammen man kommer, alltså nacken och ryggraden och så, desto mer likadan ser vår hjärna ut som andra djur. Och vissa delar av våran hjärna delar vi med fåglar och alla ryggradsdjur. Och det är alltså då väldigt långt ner i nära hjärnstammen. Vi har bland annat en del som kallas för medulla oblongata som vi delar med alla, i stort sett alla ryggradsdjur. Men min poäng är alltså att och man kan se det rent fysiologiskt på hjärnan, att vi har en djurdel kvar. Liksom. En del som vi delar med de flesta djur. Och om vi då tänker efter lite grann och tittar på hur hundar beter sig till exempel. En hund är ju väldigt liksom belöningsstyrd och vill ha nu och har svårt att vänta. Och jag menar, om du håller fram en godis till en hund och så säger du åt den att sitta, ja, men du ser ju på hunden att, ja, om det inte är en jättetränad hund naturligtvis, du ser ju på den att den håller ju på liksom explodera och hålla tillbaka den här liksom viljan att ta den här godisen. Så att om vi tittar runt på djuren och ser hur de beter sig, och så tänker vi att vi har de här delarna, impulserna, drifterna i oss också. Och djur kan vara ganska aggressiva. Och i djurvärlden så är det inte alls ovanligt att man
ha ihjäl varann och så vidare. Och med det så vill jag säga att det kanske inte är så konstigt om du någon gång har liksom tänkt väldigt våldsamma tankar, eller att du har fått impulser att du skulle vilja skada någon eller slå någon eller kanske rent av ha ihjäl någon. Eftersom att det finns de impulserna inbyggda i oss. Vi har liksom det här råa, eller man ska säga, i oss. Samma sak gäller sexuella tankar. Vi har en sexualdrift som i dagens samhälle, om den skulle levas ut, skulle kanske ses som bizarr. Men alla, både män och kvinnor, har en kraftfull sexualdrift, och den är den starkaste driften hos alla djur i stort sett, och även då hos oss. Väldigt, väldigt många av våra beteenden har liksom en indirekt koppling till sexualiteten på olika sätt. Sen behöver inte det betyda att vi faktiskt kommer att ha sex utanför en relation eller så, utan det, men det kanske innebär att vi har de här impulserna. Vi har vissa tankar och beteenden som både sexuella, aggressiva och andra impulser också, som kanske anses då i samhället inte vara helt okej. Okay. Det är inte heller så konstigt om du liksom kan få en impuls och liksom äta en rulltårta som en kebabrulle, eller liksom göra någon form av frosseri, eller dricka väldigt mycket alkohol, eller ta droger. För vi har liksom en sån drift i oss också, som vill liksom, vad ska man säga, dämpa och få oss att liksom försvinna lite grann, eller man ska säga. Och när vi äter och dricker och tar droger och har sex också för den delen, så går vi in i något slags tillstånd där vi inte behöver vara helt medveten om vardagslivets ansvar och krav på oss. Och det här behovet kan också bli väldigt starkt ibland. Vilket gör att en del kanske går och tar sig en fylla när det har gått riktigt dåligt. Men det jag försöker säga återigen är att vi har de här delarna i oss. Vi har de här drifterna i oss. Om de skulle vara helt oreglerade, då skulle vi bete oss ungefär som hundar. Eller något annat djur. Schimpanser kanske är mer troligt. Och det skulle ju inte fungera inne i Östersund, här där jag bor till exempel. Det skulle bli kaos. Däremot kanske det skulle fungera ute i skogen, men det, så lever vi ju inte. Men det är alltså den här basen i vår mänskliga natur, om man ska säga. Så i det här detet nu då, i id, så finns det då, som jag sa, en massa drifter och en massa behov. Och detet är helt ologiskt liksom. Om vi säger att du skulle fastna i en bilkö, så förstår liksom inte detet att man kan inte flyga över den här bilkön eller åka igenom den. Det är lite grann som ett spädbarn, att detet har liksom bara en massa behov och sen ingen kunskap om vad som är möjligt eller inte. Så då har vi en andra del som liksom är som ryttaren på hästen, eller man ska säga, ovanpå detet. Och det kallar vi för jaget, eller ego. Och ego, man ska inte blanda ihop det här nu med det ego som man ibland pratar om inom New Age och så här saker, för att det är någonting helt annat. Det här egot är liksom våran medvetenhet, eller man ska säga. Det som samlar ihop tankar och information från olika böcker som jag har läst, och artiklar och vad lärare och professorer har sagt till mig under alla år, under min utbildning. Den delen som liksom samlar ihop det här och kokar ihop det här till det som jag säger nu i den här videon, det är egot. Egot är också det som jag upplever som här och nu. Egot är också den delen som fattar beslut. Så egot är liksom en väldigt medveten del, medans detet då nästan är helt omedveten. Och jaget, eller egot, har den funktionen också att det ska vara som en barriär mellan impuls och handling, eller man ska säga. Så att impulskontroll och
den typen av funktioner sitter liksom i egot. Viljestyrkan också sitter i egot. Förmågan att härbärgera, som man säger. Alltså till exempel hålla jobbiga känslor inom sig och så, utan att agera på dem. Det, allt det sker liksom i egot. Och ibland då, i stressade situationer eller så, så upplever vi någonting som man inom psykoanalysen brukar kalla då för jag-svaghet. Och det är alltså när jaget då under en längre eller kortare tid inte klarar av att hålla den här barriären helt och hållet. Konturerna blir väldigt tunna och gränserna liksom suddas ut. Vi börjar liksom blanda ihop det som sker inom oss med det som sker utanför oss. Och blanda ihop en nutida situation med en tidigare situation som gör att vi reagerar på ett sätt som om det hade varit i dåtid. Det här är ju vanligt vid PTSD till exempel. Och om jaget eller egot liksom upplöses helt och hållet, ja, då blir vi psykotiska. Och då har alltså gränserna mellan mitt inre och mitt yttre försvunnit. Och jag är inte längre i världen, utan jag är världen. Så man tänker motsatsen då till det, så är det vad egot är för någonting för oss. Det innehåller alla tankar och kognitiva aktiviteter som vi har i medvetandet. Det finns också en omedveten del av jaget, och det är den som handlar om försvarsmekanismer. Men den kommer jag komma tillbaka till sen när jag har pratat lite grann om den sista och tredje delen, som brukar kallas för överjaget eller superego. Och överjaget, det består av två delar. Det ena är samvetet och det andra är någonting som kallas för det ideala självet. Och i överjaget i stort så har vi alla regler och normer och moral och hela den biten. Så om vi säger att detet då, den första jag pratade om, är som ett litet barn som bara har en massa behov och inte förstår hur verkligheten fungerar, så är jaget den delen som förstår hur verkligheten fungerar och som behöver liksom på något sätt tala om för detet att nej, men vi kan inte göra det på det här sättet, utan vi måste göra det på det här sättet och hitta någon slags kompromiss mellan verkligheten och detets behov, önskningar och begär. Och jaget då, även fast det sitter på realitetsprincipen som man brukar säga, så har det inte någon moral, utan jaget kan liksom bara avgöra vad är det som faktiskt är möjligt och bryr sig inte om vad som är rätt eller fel, utan det är där överjaget kommer in. Om vi ska prata skillnader mellan människor och djur, så är det väl att de här delarna, framförallt då överjaget, är mycket större hos oss människor. Och människan har en förmåga att liksom blockera känslor och behov med hjälp av överjaget på ett helt annat sätt än vad till exempel en hund kan göra. Det är klart att de kan också göra det, men det får inte samma effekt som det kan få för oss. Och säg nu då att du får en impuls, en tanke på att du skulle vilja ha sex utanför en relation, eller du blir så förbannad så att du skulle vilja misshandla någon, eller... Och jaget säger ju att ja, det här är ju fullt möjligt att göra, genomföra. Men överjaget säger strikt nej, det här är helt fel. Det här är någonting så vedervärdigt så att om du skulle göra någonting sånt här, så skulle du vara liksom inte värd vatten liksom. Och det som händer då, det är ju att det blir en krock, liksom en inre konflikt. Kärt barn har många namn. Vi kallar det här för neuros, impass, låsning. Och det här skapar ångest. Alltså. Det här är liksom receptet för ångest. Den mesta ångesten har med någon sån här konflikt att göra. Medveten eller omedveten. Överjaget är också till stor del omedvetet.
Jag vet inte om ni har sett den här klassiska bilden på isberget. Den visar ganska tydligt hur det förhåller sig. Och hur ska vi liksom hantera den här ångesten då? Ja, det är där de här försvarsmekanismerna kommer in. Och en försvarsmekanism till exempel är ju förnekelse. Och det innebär alltså att vi lurar oss själv på ett sätt. Och i det här fallet kanske det skulle vara, nej men jag har aldrig tänkt så. Och vi lyckas på något vis övertyga oss själv. En annan försvarsmekanism är någonting som vi kallar för projicering. Och det innebär då att man börjar se det här hos andra istället. Det är liksom, jag har inte det här, men han har det jättemycket. Lite så. Man börjar se det här hos andra människor som kanske inte har det. Och det är för att det är lättare att lägga det på andra än att lägga det på sig själv. Och sen har vi såklart bortträngning och en hel del massa andra försvarsmekanismer. Väldigt många av de här försvarsmekanismerna leder ju till att man ackumulerar eller lägger på hög en massa såna här frustrationer. Säg att man har ett väldigt strängt överjag som har väldigt mycket åsikter om vad man får göra och hur man ska vara och inte. Det som händer är att det blir ett inre tryck till slut. Med hjälp av de här försvarsmekanismerna så försvinner ju inte de här behoven eller känslorörelserna, det här inre trycket. Utan det byggs ju bara på. Och till slut så måste vi få ut det här trycket på något sätt. Och det kan ta sig uttryck på massa olika sätt. Depression, panikångest. Man klarar inte av att hålla tillbaka. Man klarar inte av att hålla den här ångesten i schack längre med försvarsmekanismerna. Det är för mycket. Så då blir den här ångesten då friflytande, som jag brukar säga, för att de här inre konflikterna är ju omedvetna. Så man har ångest men man vet inte riktigt varför. Det bara är så. Eller så lättar vi på trycket genom att använda våld eller droger. Eller en del som har väldigt starkt tyranniskt överjag och mycket, dessutom mycket trauman och känslor som skulle behöva komma ut men som inte gör det på grund av överjaget. Vissa av de människorna utvecklar ju ett beroende. Morfinberoende, amfetaminberoende, alkoholberoende. Och vägen ut ur det här, det är inte att försöka tänka på något annorlunda sätt eller försöka liksom ändra på någonting, utan det är att försöka acceptera att ibland kommer det såna här tankar och det behöver inte säga någonting om mig egentligen. Det här är bara liksom en gammal liksom djurisk impuls som jag inte behöver bry mig om egentligen. Så tillåt de här tankarna liksom att komma. Oj, nu kom en sån där tanke. Ja, så skulle jag aldrig göra. Och så bara låter du den flyga iväg. Skit i dem bara. Det är någon gammal liksom djurdel av hjärnan som triggas igång liksom. Jag försöker att bli liksom lite mer tillåtande mot dig själv. Försök att se på dig själv lite grann som att, alltså inte som att du är de här grejerna, utan som att du har dem i dig. Du har de här grejerna. Och då blir det mycket lättare. Då blir det som att man ser det lite grann utifrån. Tänk att du liksom, du har en del i hjärnan som är lite så här oförutsägbar och som kan tänka vad sjukt som helst liksom. Men kom ihåg det, att du behöver inte tro på allt du tänker. Jag tycker inte att du ska tro på allting du tänker. För mycket av det kommer ifrån såna här drifter som är liksom, som inte har någonting att göra med det samhälle som vi lever i idag. Och med hjälp av ditt ego eller jaget så kan du klara av att hålla emot de här eventuella impulserna då som kommer av det här. Människor som är i kontakt med sina tankar, som oroar sig över sina tankar, är ju ofta oroliga att, ja men om jag skulle
liksom släppa kontrollen och tillåta mig själv att tänka de här tankarna. Ja, men skulle jag inte bli så här då? Skulle jag inte till slut göra det här då? Måste jag inte hålla tillbaka? Och jag brukar säga att det är tvärtom. De som vågar se det här, de som liksom kan se på sig själv lite grann utifrån och tänka att ja, men det här är någonting som jag har, som liksom inte behöver definiera mig, som ja, det kan få hålla på. Det är de människorna som nästan aldrig gör någon liksom agera ut på något sätt. Men om du däremot förnekar de här tankarna, de här aggressiva tankarna, de här sexuella tankarna eller så. Ja, men då kommer de ju bara att byggas på. Det kommer liksom läggas på hög och till slut så kommer det bli en sån stor hög så att du klarar inte av att stå emot. Utan då gör du någonting. Så gör dig själv en tjänst och bli vän med din skuggsida, som vi kallar det. Bli vän med din mörka sida. Alla människor har kapacitet för ondska och det är dags att du börjar se din svarta sida också. Och se på den som ett litet barn. Som liksom inte förstår världen och som inte har någon vidare impulskontroll, som liksom inte förstår. Se på det som ett litet barn som behöver guidning liksom. Man kan ju låta barn ha vilka funderingar som helst liksom, men vi skulle ju aldrig låta dem göra någonting. Det är samma sak med oss själva. Ja, men låt de här tankarna, bilderna, filmerna, vad det nu är som kommer. Men låt dem vara. Släpp dem bara. Försök inte stoppa dem. Försök inte förändra det på något sätt. Motstånd leder till bestånd. Det bästa är om du kan låta liksom tankarna vara som ett fritt flöde så här. Ungefär som en flod liksom. Och du fiskar inte upp alla fiskar ur den där floden, utan du väljer ut dem som ser bäst ut naturligtvis. Och de kan ge dig mest nytta och näring. Små såna här mörtar eller fula gäddor och såna här saker, det kan vi låta vara. De får vara där i den där bäcken. Vi behöver inte fiska upp dem. Äta upp dem. Få massa ben mellan tänderna. Nej, nu håller jag på. Ja. Knas. Jag hoppas att du förstår hur jag menar. Jag hoppas att den här videon har varit till nytta för dig. Ha en fin morgon, dag, kväll eller natt. Hej då!